Du tittar på Vakna med Energy. För nu välkomnar vi ingen mindre än Daniel och Adams Ray. Tackar, tackar. Läget! Bra, själv. Vi är överpeppade. Vi är så jävla peppade på dig nu. Du, vi ska börja, inte med musik, vi ska börja med fan Lidingöloppet. Just det. Snart. Springa i din grej. Jag är kenyan. Ja. Det syns liksom. Nej, det syns inte riktigt. Nej. In the blood. Nej, men det är väl en sån där slags 30-årskris. Som, okay. Är det lite terapi för dig att springa? Ibland är det absolut inte. Ibland är det bara springa, inget mer. Nej. Ibland kan man ju tolka in terapi och aggressioner och whatnot i det. Vad är det längsta du har sprungit? Det var ett lopp jag sprang i Björkliden som heter Björkliden Arctic Marathon. Det var... Man springer 24 timmar ungefär. Just det, det där loppet är helt övergävligt. Ja, men där vet jag inte. Det blir någon slags fågelvägen kanske det vart 7-8 mil. Men hur, jag trodde du skulle säga Kungsholmen runt. Tänkte, ja, det är långt. Så nej, 7-8 mil. Men du, hur springer man i 24 timmar? Det måste ta lite paus. Nej, där sover man ju ett par timmar. Ja. Men man springer långsamt och uppför så springer man inte riktigt. Utan då powerwalker man. Ja. Östermalm-style. Hur är den upplevelsen där uppe? Det måste vara helt övrigt. Det var magiskt. Det var magiskt. Det var liksom, jag har aldrig riktigt upplevt Sverige på det sättet. Nej. Det var väldigt speciellt. Kommer det musik till dig när du springer? Kommer det så här hooks och låt? Nej, men däremot fick jag hallucinationer. Fick du det? Man springer med en partner. Jag bara, du, det här berget rör på sig. Man fick delirium typ. Ja. Hon ja. Ah, vad roligt. Det var bättre musik. Live i kanal 5 och på radio. Vakna med Energy.